Framför oss ser vi testprovets åttonde uppgift. Jag läser den. För att spara lunchpengar så har du lagat mat i helgen. Du lagade två stora grytor. En med bön-chili-gryta och en med fisksoppa. Ser vi det här trädiagrammet. Fisksoppan här som bara förkortas med fisk. Och bön-chili-grytan som förkortas med chili. Både måndag och tisdag, så tar du matlådor i frysen utan att först titta vad det är. Trädiagrammet visar sannolikheten att välja maträtt på måndag och tisdag. A-uppgiften tittar vi på nu. Vad är P, välja fisksoppa på måndag, alltså probability, det vill säga sannolikheten att välja fisksoppa på måndag. Då ska vi titta i måndagskategorin här uppe, vi stryker tisdagen. Och det är fisksoppa vi ska titta på. Ser vi att det är 3/10. Och skriver 3/10. Korrekt svar där ger en e-poäng. Läser vi B-uppgiften. Hur många matlådor av varje sort finns det i frysen? Och då får vi titta på första nivån i trädiagrammet, alltså måndagsnivån. Och då finns det ju 3/10 fisk, 7/10 chili. Så alltså 3 fisk och 7 chili. Ja. Svar på den frågan är också ett e-poäng. Suddar de här svaren för att få lite mer space. Så, C-uppgiften. Vad är sannolikheten att välja bön-chili-gryta 2 dagar i rad? Okej, då börjar vi. Först väljer vi på måndagen här, alltså den här vägen. Det strecket motsvarar att välja det på måndag. Det här strecket motsvarar att välja det på tisdag. Och när två saker händer efter varandra, de måste hända båda två efter varandra, då gångrar man. Så då skriver jag först 7/10 gånger, härifrån kommer 7/10, gånger 6/9. Räknar jag täljarna för sig, 7 gånger 6, det är 42. Och sen nämnarna, 10 gånger 9, det är 90. Och så kan jag förkorta det här bråket till att börja med 2. Då blir det 21/45. Och ser man att det där bråket kan man inte förkorta med 2, men med 3. Eftersom 21 dividerat med 3 är 7. Och 45 dividerat med 3 är 15. Så rätt svar är alltså 7/15. Och man får ett poäng för att man ställer upp den här korrekta multiplikationen. Och ett poäng till om man har förenklat korrekt svar. Och båda är e-poäng. Så ett e-poäng för det här. Ett e-poäng för korrekt svar. Yes, då är vi redo för D-uppgiften. Så där ut det här. Kan vi spexa till det med röd färg. Jag ringer in det för att markera till den vi gör. Hur sannolikt är det att jag äter samma maträtt på måndag och tisdag? Okej, samma maträtt är chili och chili. Det är ju samma maträtt. Men det är också fisk och fisk. Sannolikheten för att chili 2 dagar i rad. Jag skriver så här. P. Chili. Chili. Räknade vi ju ut i C-uppgiften. Så jag skriver bara av det vi fick där. 7/15. Så vi tittar på sannolikheten att få fisk 2 gånger i rad. Att välja den lådan. Så P, fisk, fisk. Det är lika med 3/10. 3/10 gånger 2/9. 2/9. Okej, 3 gånger 2 är 6. 10 gånger 9 är 90. Där kan vi förkorta med 3. Så det blir det 2. 2
trettiondelar. Så man kan förkorta med 2. En femtondel. Okej, nu har vi räknat ut de här var för sig. Nu ska vi samla ihop det här till ett svar. Eftersom chili chili och fisk fisk båda är att välja samma, då lägger man ihop sannolikheterna. Alltså man plussar 7 femtondelar med en femtondel eftersom det och det får hända. Så jag skriver här nere svar : 7 femtondelar som var chili 2 dagar i rad plus en femtondel som var fisk 2 dagar i rad är lika med 8 femtondelar. Korrekt svar. Man får en C-poäng om man inser att de här två ska plussas, 7 femtondelar och en femtondel. Och så får man ett annat C-poäng om lösningen är godtagbar och svaret är korrekt. Så har man plussat får man en C-poäng. Har man redovisat sin lösning och korrekt svar får man det andra C-poänget. Okej, det var uppgift 8. Nu ska vi hoppa till uppgift 9 och 10 som vi har i ett annat, i en annan flik. Då börjar vi med 9. Boom, där. En statistisk undersökning visar att 65,1% av de som genomförde det teoretiska körkortsprovet klarade på första försöket. Av de som gör ett andra försök är det 43,2% som klarar det på andra försöket. A-uppgiften. Hur stor är sannolikheten att en slumpvis vald person bland dem i undersökningen misslyckas på första och klarar det på andra? Okej, det vi ska räkna ut är alltså P, sannolikheten för misslyckas. Och sen efter det, klara. Eller inte klara och klara, eller misslyckas och lyckas. Det spelar ingen roll vad man kallar det. Okej, så vi behöver räkna ut sannolikheten att misslyckas på första. Och då står det här att 65,1% klarade på första. Får vi göra en sån här. Det betyder att... Det här är en sån här pil, implikationspil heter det. Man kan säga att det leder till att, eller det betyder... Jag ska rita en lite finare. Det leder till att P misslyckas är lika med 100% minus 65,1% som är lika med 34,9%. 34,9%. Så det är sannolikheten att misslyckas på första. Nu kan vi räkna ut sannolikheten att först misslyckas, sedan lyckas, eller klarar det. Det är då det här, lika med. Först skriver vi 34,9% i decimalform, 0,349, alltså sannolikheten att misslyckas. Sen ska vi gångra det med sannolikheten att klara det som är 0,432, alltså det här i decimalform. Ska jag slå det här på räknaren. 0,349 gånger 0,432 lika med 0,15. 0,15 lika med 15%. Svaret på A är alltså 15%. Om man lyckas bestämma den här sannolikheten till 4,9, alltså att misslyckas för första försöket, då får man en E-poäng. Har man rätt svar och en redovisad lösning, då får man ett C-poäng. Här kan man alltså få ett E och ett C-poäng. Rätt svar och redovisad lösning ger C-poänget. Ansatslösning, till exempel att räkna ut vad är sannolikheten att misslyckas, ger ett E-poäng. Okej, nu hoppar vi till B-uppgiften. Nu byter jag färg för att visa till B. B. Under en viss period försöker 2000 personer klara provet. Om inte mer än 2 försök är tillåtna under denna period, hur många av dessa 2000 personer borde inte klara provet? Okej.
Då är det alltså den här sannolikheten vi ska räkna ut. Sannolikheten att misslyckas och misslyckas, svårt att skriva på den här skärmen alltså, men det står ju att det står misslyckas, är alltså, i första försöket vet vi att det är 0,349, alltså 3-4,9%, så 0,349. Om det var sannolikheten att lyckas på andra försöket, då är sannolikheten att misslyckas 1 minus 0,432. Det finns ju bara två alternativ där, så komplementhändelsen till att lyckas vi räknar ut nu. Och det där blir 0,568. 0,568. Jag kan skriva det här också. 0,568. Okej, då slår vi ihop de här två. Alltså multiplicerar, slår ihop ska jag inte säga, utan vi gångrar de två. Då blir det 0,198 skriver vi här. 0,198, alltså nästan 20%. Okej, nu står det att det är 2000 personer som skriver det. Så om det här är sannolikheten, ungefär 20%. Hur många av 2000 personer förväntas att klara det? Tar man så här, man ska räkna ut 19,8% av 2000. Då gör vi så här. 0,198 gånger 2000. Då räknar man ut vad 19,8% av 2000 är. Eftersom 19,8% av alla som gör det som inte klarar det på varken första eller andra. Det blir följande. 396,4. Så vi gör så här då. Vi vågar till det. Ungefär 396 personer. Okej. Om man har redovisat lösningen på det här sättet, eller något annat korrekt sätt, och har det här svaret, då får man en C-poäng. Okej. Då ska vi hoppa till tian. Det är ett jäkla suddande här. Kan ni ta en paus? Ställa er upp eller något. Göra några djupa knäböj. Gå bort till fönstret. Okej, det där kan få kvar och spela ingen roll. Vi tar en ny färg. Vi tar blått här för att visa att det är en ny uppgift. Nummer 10. Nu har vi kommit till potenser. Vi ska avgöra vilket tal som är störst av 4 upp till 12 och 2 upp till 22. Det här är så enorma tal. Jag kollar på min miniräknare. Ja, de kan... De är inte så stora att miniräknaren inte kan skriva dem. Men det står ju här att man ska använda, inte använda sin miniräknare. För att använda miniräknare, då blir det bara lätt. Då är det bara slå talen och sen jämföra vilket som är störst. Men här ska man göra det utan miniräknare och motivera. Då, för att kunna jämföra två potenser, måste man ha samma bas. Det är 4 där och 2 där, det är inte samma. Då ska vi göra om basen 4 till 2. Vi börjar så här. 4, det är lika med 2 gånger 2. Då byter jag ut 4:an i den här potensen mot 2 gånger 2. 2 gånger 2, inom parentes, upp till 12. Okej, sen använder jag potenslagarna som säger att det där är lika med 2 upp till 12 gånger 2 upp till 12. Använder jag potenslagen igen. Det där är lika med 2 upp till 12 plus 12. Det är lika med 2 upphöjt till 24. 4 upp till 12 är alltså lika med 2 upp till 24. Så här. 4 upp till 12 är alltså större än 2 upp till 22. Eftersom 4 upp till 12 är lika med 2 upp till 24. Om man lyckas skriva om antingen 4 till 2 som jag gjorde. Eller 2 till 4.
Då får man ett C-poäng. Om man har rätt svar, alltså att 4 upp till 12 är större än 2 upp till 22, genom att motivera det så här, att skriva om det på samma bas, skriva en sån här olikhet där man ser tydligt att 4 upp till 12 är större eftersom det är 2 upp till 24, då får man ett C-poäng till. Alltså, ni får båda C-poängen om ni har rätt svar och har visat hur ni har kommit fram till rätt svar. Lycka till!